Jag tänker, innan vi släppte det här med bjällerklang så var det faktiskt en låt till som jag hade tänkt prata om i samband med det var ju när vi pratade med Anna-Lisa här, så skulle vi ju egentligen nämna, det finns ju oerhört många inspirerande, egentligen är det nästan omöjligt att välja bland bjällerklangslåtarna, men jag skulle ändå vilja lyfta Stålfarfars version av bjällerklang. Ja, lyft Stålfarfar för guds skull. Stålfarfar Gustav Håkansson. Ja, han blev ju oerhört gammal och cyklade väldigt långt vid väldigt hög ålder och var ju en rikskändis när jag växte upp, och säkert du också. Ja, jag minns skägget. Att det var ett reportage om honom i Kamratposten en gång i början på 80-talet. Han var från Gantofta utanför Helsingborg. Och det finns ett museum tillägnat honom utanför Skurup i Skåne. Det heter Johanna museet, så det är svårt att säga. Men det är museet, jag var ju där, men jag säger museet till en sån, för jag minns att de hade i alla fall en utställning där och de hade... Så är det väl, men ja. Det var en ganska stor stålfarfarsektion som man upptäcker ju först när man kommer in på museet. Mm. Att, ja, ni har stålfarfar också. Jag tycker de borde skriva det mycket större. Här finns det stålfarfar, artefakter, gott folk. Typ cykeln. Sen har de också någon slags lovsång från Carola till honom, apropå Carola och julskivor och allt det här, där det står något... Det bästa är att vi har himlen kvar, tror jag att hon skrev till honom. Alltså jag har något minne av att de här har framträtt tillsammans. De hade ju två kärlekar gemensamt, kärleken till sången och kärleken till Gud. Mm. Och i Carolas fall var det väl en besvarad kärlek till sången. I hans fall något mindre. Ja, alltså det är ju ingen behaglig stämma han hade. Apropå det här med människor då som kanske har lite svårt med takt och tonart och så. Men det som är mest fascinerande med hans skiva är hans totala oförmåga att hålla tempot. Och han sjunger med en yngre flickor som sjunger väl, får man väl ändå säga. Drillade i någon kyrkokör kan vi tänka. Eller någon skolkör eller något. Och så fort de sjunger så går det liksom upp i något slags normalt tempo. Så när de kommer in så börjar det liksom långsamt jobbas upp. Och sen så kommer han och så bara bjong så åker tempot ner igen. Och de får liksom på något sätt dra honom i låtarna. Mm. Och han hänger inte med. Och jag vet inte vilken ålder han spelade in den där skivan. Han såg ut som att han var 200 år. När han blev känd, då var han ju 60 plus. För det var ju det här loppet då som gick, om det var mellan Ystad och Haparanda, som han inte fick delta i på grund av för hög ålder. Och, så man cyklade utan tävlan gjorde han ju då. Ja, precis. Och cyklade även på nätterna när de andra unga latmaskarna låg trynade. Så att han kom ju faktiskt först i mål och blev då stålfarfar med hela svenska folk. Precis. Ja, och fick åka runt i folkparkerna och cykla lite på scen. Och så betalade folk inte för att se en skäggig farbror och cykla. Så gick de hem. Människor hade enklare nöjen förr i tiden. Ja, det får man ju säga. Säkert gått dit om det hade varit idag också. Ja, jag kan mycket väl tänka mig att folk sitter och klickar på olika katter som ramlar på YouTube och så, apor som kissar sig i munnen. Och så, ja, jag tar tillbaka det genast. Vi har inte enklare nöj. Nej, precis. Idag begär vi att få det gratis dock. Det är det som är skillnaden. Men han, som sagt, som sångare har han vissa oförglömliga kvaliteter.